Oh, sena. Nu är det dags att vlogga lite. Vad heter den? Nu är vi hos William Monier på VM Golf. Se vad han hittar på för övning med bollträffen nu då. Det är brutalt kallt ute. Men... säkert motljus och skit också. Men... vad fan håller jag på? Får klippa det där, jo. Det ska bli kul som fan. Grabbarna med. Boysen fixar med inställningen och William förbereder lite här. Ska bli kul. Superpeppas. Se om jag får med höften lite idag då. Hoppas bra. Så, då är vi precis klara hos William. Han står redan med en ny kund, ser det ut som. Han har fullt upp att göra. Grabbarna här är nöjda, tror jag. Johan är rätt hungrig, det är jag med i och för sig. Så nu ska vi börja bege oss mot Östergötlands huvudstad Finspång igen. Och jag ska sätta igång och träna. Träna, träna. Det här ska bli så jävla kul att spela golf den här säsongen. Ha det bra, vi hörs. Du får klippa bort det här med en dubbelhaker som blir så här, Johan, så här. Ja, då är vi på väg hem mot Grande Finspång. Det har ju redan sagt det, alltså du får klippa. Det blir en del klippa på det ändå, tror jag. Då rullar vi mot Fimpan. Ja, nej, men på riktigt då, det har varit otroligt givande inne hos VM Golf med William Monier. Alltså, missa inte videon för guds skull när den kommer. Speciellt inte om ni vill ha bättre bollträff. Och så vidare. Nästa vecka ska vi med filma, men vi vet inte riktigt vad det blir ännu. Det kan bli allt från en match mot Donald Trump till what's in my bag. Vi får se. Drömsoligt ute, men kallt som satan. Just det. Har stopp i avloppet med. I bägge toarna. Och nej, det beror inte på mig. Men vi får se om det kommer någon vlogg från där och när de kommer och ska greja med att om det blir sån här jävla slangbil eller vad det heter. Får se. Härlig lördag, hoppas ni har en bättre lördagkväll i alla fall. Det blir inte mello för mig, men det blir det säkert för er. Jag ska träna golfsvingar. Ha det bra! Dun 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 dun. Men nu får inte ni vara med. God morgon, god morgon. Vloggen. Söndag. Funderar på att dra in till Norrköping och kolla på Peking. Utsikten i Svenska Cupen. Ska spela in en liten video om en tävling vi ska ha här. Tack vare Cobra. Ska vi låta ut lite kläder. Det känns skitkul faktiskt. Faktiskt, det är såklart, det känns jättekul. Det är inga konstigheter. Rätt trött nu alltså. Klockan är väl typ 8 eller något. Jag vet inte, 9 kanske. Men! Riktigt skön dag. Ser det ut att vara. Soligt. Skönt kanske, nej men nu kryddar jag. Skönt kanske inte är ute, men det är jävligt vackert i alla fall. Ja, vad ska man säga i vloggen? Vloggish, vloggish. Jag längtar tills vi får komma ut och filma lite golf mer. Tro mig, jag brukar vara rätt ofta på banan så det kommer bli ruskigt roligt. Ha det gött. Vi ses senare. Det blev en lite spontan promenad här. Jag ska gå ner och handla lite. Men som sagt, jag har ju lite planer på att börja röra mig lite mer. Det vore dundernice att få bort en 10 kilo till. Ja, men midsommar eller något kanske. Det känns rimligt. Dock måste jag verkligen ändra kosten då. Sjukt jävla slarvig nu. Alldeles för mycket chips och chokladtårtor och grejer. Dock har jag ju börjat fått bukt på mitt glassberoende. Jag åt väl glass typ varje dag förr. Nu har jag fan inte ätit på 2 månader. Okej då. Jag har fuskat med en glass eller 2. Men det är fan rätt bra jobbat. Som sagt...
Lite spontan promenad så här på söndag. Jävligt kul då. Vi släpper del 2 med William och ner idag. Så det blir kul att se vad den får för respons på tuben då liksom. Jävligt härligt väder ute för övrigt. Det är lite kallt men solen skiner och det är vindstilla. Så hade det inte varit snö ute nu så hade man nog varit på banan faktiskt. Ja, ja men vi hörs senare gör vi. Ja, det gör vi. Kan det vara så att det är ett vårtecken på gång här? Fan vad bra jag är på att filma utan så här pinna alltså. Det är underbart att bara stanna upp lite på promenaden och njuta av solen och djuren och golflivet som komma skall. Det blir dunder. Fan man känner att bara man får lite D-vitamin så börjar man ju vakna till liv alltså den här jävla vinterbalan som vanligt. Många ute på promenad med, härligt. Med de mänskliga mötena. Det är snorig. Fan, det är pollensäsongen. Den börjar dra igång redan alltså. Ja, underbart hörni. Jag ska fortsätta. För fan, visa kurvan nu igen då. Nu är det dags för Peking. Helst hade man ju velat vara på plats såklart. Nu får det bli från soffan alltså. Men det ska bli så jävla kul att se fotboll igen alltså. Ja, utsikten hemma, det ska ju bara vara städa av. Men man vet fan inte alltså. Det har ju inte sett bra ut sista tiden för oss. Visst, vinst senast mot Guys. Men det var, spelet var väl inte jätteimponerande liksom. Men det är bara att njuta av Arnold Sigurdsson alltså, så länge vi kan alltså. Han är ju alldeles för bra för den här serien och den här kuppen. Det blir spännande att se vart han kommer gå i sommar sen då. Ja, kom igen nu grann i Peking, nu kör vi bara. Kom igen, in i kaklet. Tja, nu får det bli slut på såna här tråkiga vloggar alltså. För det här blir ju vloggigt. Det blir ju tråkigt för er alltså. Men det är som vanligt, idag hade jag vårkänslor igen alltså. Man längtar ju verkligen ut till golfbanan. Vi får se vad vi ska hitta på att filma i helgen. Vi har fått det otroligt, jag vet inte vad jag har nämnt det, men jag tror inte det. Vi kommer göra en jävla dundervideo. Vill inte gå ut med det förrän datum och tid är spikat. Men alltså jag ser fram så sjukt jävla, ja, jävla vad jag svär, men skitsak samma. Jag ser fram så jävla mycket, igen så här. Jag ser otroligt mycket fram emot att spela in den videon kan jag säga, mina damer och herrar. Det ska bli så jäkla roligt alltså. Den kommer troligtvis inte innebära drömgolf, vilket ni kommer fatta vart efter. Eller så chockar den personen mig och gör saker helt rätt och då kommer det bli riktigt bra. Det kommer bli riktigt bra ändå. Det, ja, ni får se mer sen. Vi, ja, nu säger jag godnatt och sov så gott och allt sånt där. Vi hörs. God morgon, god morgon. Ska vi se vad denna dag tar oss. Klockan är väl typ 6:30 eller något sånt där. Dags att gå och jobba. Kallt som fan. Det är kul, jag tror Robban har styrt upp kaffe i alla fall. Nej, helt seg alltså. Men vi hade ett bra möte om kanalen igår. Fina grejer på gång. Har lite saker att lösa. Lite sponsväg och sådär. Så vill man sponsra kanalen så går det hur bra som helst. Det är bara att höra av er. Vi är öppen för det mesta. Nu ska jag lyssna på fågelkvittret sista biten till jobbet och njuta av en kopp kaffe med barnen. Vi hörs. Hej! Mars! Jävligt sant alltså, jävligt sant.
Tjena. Hallå. Då ser ni mig. Hörrni, jag ska bara träna lite på det William har lärt mig. Så jag blir behållet. Kanske inte skitkul att se, men jag tänker fånga lite vardagen i mitt liv. Klockan är 9-ish. Ja, blev lite tränsugen helt enkelt. Det är bara att haka på. Fett då. Som sagt, ni som har tittat på videon, jag ska se ungefär 2 knogar, vilket jag tycker mig göra nu. Tummen lite mer vänstercentrerad. Tight med vänsterhanden över högen där. Tummen andra hållet ner med fingrarna lite. Det börjar kännas mer och mer bekvämt faktiskt. Det är bara att trycka på. Hoppas tvn bakom klarar sig, men det tror jag. God morgon. Hej. Då är det dags för en jobb bra. Lagade min telefon här i förra veckan. Kostade dryga 3000. Vad tror ni jag gör nu i trappuppgången? Telefon fan flyger fan i fickan. Och studsar hela jävla trappen ner alltså. Men jag tror jag satt på så här skydd på Medimarkt förra veckan. Och det verkar ha tagit smällen. Så fy fan vad bitter jag blir på mig själv alltså. Det är så jävla typiskt mig. Men det verkar klara sig som sagt. Får byta så här skydd igen. Så ja. Något roligare då. På lördag blir det golf med lillebror och Johan. Det blir väl lite vloggande därifrån. Det blir kul. Ha det bra. Tja tja. Ja, så är det. Vi hörs. Så jävla härligt. God morgon. Det är lördag. Jag håller på att käka frukost i brorsans bil. Nu är det äntligen dags för golf igen. Det ska bli så jävla härligt. Det är dock jäkligt kallt och det blåser som in i Norden. Ni kanske ser det på Coop-flaggan där. Brorsan tankar lite. Soppa. Ah, det ska bli kul. Kommer vara 4 i bollen, men jag ska vlogga lite tänkte jag. Om allt går som jag vill. Vi kommer köra en liten skön tävling. Alltså poängbågetävling då. Vi 4 som lirar. Men det ska bli lite kul att spela. Utan dunderfokus på själva och bli filmad och sådär. Utan köra lite mer avslappnat. Nej, det kommer bli riktigt skoj. Och vi besöker härliga Ingelsta golfklubb återigen då. Fantastiskt att kunna ha så fina grynar. Så här års. Kommer brorsan. Han kommer ju på torsk som vanligt då, när han möter mig. Vi får se om jag får rätt upp där efteråt. Vi ses vid banan tänker jag. Hörs. Se där, då är vi på plats på Ingelsta då. Magiskt. Underbart med sol. Det blåser dock värre än vad det gör i Storbritannien. Så det blir en utmaning idag, men det blir kul. Som sagt, kommer ju definitivt försöka göra allt för att slå lillebror här. Det har ju inte varit något problem, men man vet aldrig. Som sagt, jag får försöka rätta upp där sen. Men nice var på plats. Hörrni, om ni inte har tittat på videosarna med William Monnier så tycker ni att ni glider in på kanalen. Och ni är ju på kanalen om ni ser det här. Men så tycker jag ni kliver in i flödet och tar er en kik alltså. Det gör ni jävligt rätt i. Han är grym man. Hörru, vi ses på banan. Kolla här vem man springer på när man precis har pratat om trollen. Fullbokat event idag har han. Mm, precis. Vet hela vägen. Kul. Ja, för fan. Ser ni hur vi fångar allt här? Filmar du med? Ja, det är klart det. Här har vi Sveriges Jan Ram. Lite bättre humör dock på honom. Tryck iväg en boll nu, Rickard. Det är så jävla sjukt alltså. Det är helt otroligt att det går att svinga med så mycket kläder. Ja, du är sjuk här då.
Åh, oh, jävlar, den där är översta krepet där borta. Den har vi. Nej. Hej Jesper. Johan på plats. Jävlar vad det blåser, jag kan inte ens hålla i. Det är inte bra ljud på den där nu. Nej då. Du är så snygg alltså. Det är sjukt. Säger alla. Jag vet. Finns en anledning. Är det italiensk idag eller? Ros, vet du, och skänker massa schyssta prylar till mig, en väst och handskar och en jacka där, vad är det? En liten så här mellandelströja. Ja, underbart. Och sen är det lite underställ. Helt otroligt. Vantar mellan slagarna, blir lite varm om händerna. Tack snälla, det är helt, som sagt, jag blir generad alltså. Och sen en liten väst som värmer ryggen och sånt. Ja, det blir bra idag, den åker på idag då. Ja, det tack så jättemycket. Ja, varsågod. Ja, jag kan ju berätta att vi kommer ha en liten intern poängbogematch då, så det är där grabbarna som grejer med gamebook här nu. Så ni kommer förhoppningsvis kunna följa lite på vloggen hur vi ligger till i ställningen så. Jag ser ju då Rosen som favorit, Antro som andra favorit idag. Sen är det jämnt skägg mellan Johan och Johnny, men och det baserar jag på att de inte har spelat i år än. Ros baserar på att han har bättre handikapp än oss, som ska vara favorit. En vinter nyår. Spelar ingen roll, du har rutinen. Och jag har ju faktiskt fått spela en del så att, men det kanske inte hjälper idag. Det blir nog den som bemästrar vinden och spelar klokast idag som vinner. Vi får se. Started as a whisper, message from a new world. Ja, men roligt läge man hamnar i då. I bunker. Man tar den faktiskt. Bra ute. Bra. Riktigt snyggt. Oj, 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 oj. Där
Gick det bra? Ja, lite blött om foten bara. Det blir kallt. Han får ligga där då. Blev ett plats oragrant, tyvärr. Synd. Ja. Ja, det är riktigt svårt idag. Okej, meddelat att det är ingen drömstart på rundan. Dubbel och trippel. Bra drive från Johnny där ändå. Frågan om den kickar ut till ruffen. Jävla bra kick där på den. Om den inte är ruffen är den dunder. Se om Johan kan leverera. Ta din sten då, John. Bra drive! Fantastiskt bra. Den där, du har en wedge in kan jag säga. Den är mitt i och lång. We were playing with fire. Everything turned to dust. Ser inte så bra ut för mig. Efter tre hål, va? Ja, tre hål leder Johan och Johnny. Jag och Rosen ligger ju tvärsista. Det är mycket kvar, men det är svårt. Ja. Faktiskt ganska behagligt. Vackert väder också. Vad är det för helikoptersnurr? Ja. Hörrni, glöm inte att prenumerera och likea och greja och ha er. Det är underbart ni gör det. Kommentera gärna också. Riktiga finsfångsagenderna. Ja, jättefint slag där. Men green är ju snabb idag. Ja, är det där din, då måste du ut på isen, Johan. Kör då! Ja, men den där kan du slå. Hur tänker du? Nu vill jag höra hur du tänker här. Går du mot green? Ja. Han går mot green om inte vinden tar det. Ser du så stor och dansar? Åh, fokus. Jo då! Hjälteslag alltså! Så jag går och zoomar in den där. Hur ligger ställningen till nu då? Johan plus 10. Ja, Johan plus 10. Johnny plus 7. Johnny plus 7. Antro plus 6. Patrik plus 5. Patrik plus 5. Spännande. Har vi tre hål kvar?
Fyra hår kvar. Ja, det här kommer ju... Ja, det blir tajt ända in alltså. Kul gubbar. Vi kör. Njuter av vädret. Okej, sista hålet nu då. Jag ligger 2 poäng före Patrik. Brorsan och Johnny, eller brorsan och Johan slåss i botten då. Som jag tippar då. På lite sådär. Ja, men det blir spännande nu. Jag leder med 2 poäng som sagt. Där ska vi kunna hålla ihop. Då måste Rosen sätta dem för att vinna, annars har jag vunnit. Ja, det är bra försök, hörru. Härligt! Stort tack till Ingelsta Golfklubb i vanlig ordning. Underbar bana och lira. Tumma och prenumerera nu. Ha det så jäkla bra, så ses vi nästa vlogg. Tja!